Förhöret med Anthony Werel fortsätter och advokat Olsson frågar. Ja, tack. Anthony, då tänkte jag ställa några korta frågor till dig beträffande kompletterande frågor beträffande pro-Mittelstand. So I would like to ask you some additional questions regarding pro-Mittelstand. Och som jag uppfattade det under åklagarens utfrågning här så var det Tony Fenners som gav instruktioner om att man skulle göra den här investeringen i Mark Bishops riskkapitalbolag Optimus Responsible. And if I understood your answers correct to the prosecution's questions, it was Tony Fennick who instructed to make this investment in Mark Bishop's venture capital firm Optimus SRI. Yeah, he basically, I think what happened was the actual chain of events probably was, having said this, I wasn't in Malta at the time, so I'm surmising this really. I guess Emil would have suggested to Tonio that if instead of cashing that ETI in, it was reinvested in Mark's Optimus Socially Responsible Fund, that the penalty could be recovered. That's basically how I understood it at the time. Ja, hela händelsekedjan så var jag inte engagerad i det här, utan jag drar bara slutsatser. Men det är Emil som har föreslagit för Tony Fennick att istället för att ta ut likvida medel så kunde pengarna investeras i Marks Optimus SRI för på det sättet skulle man undvika den här straffavgiften. Och vem var det som gav någon på Tempel instruktioner om att göra den här investeringen? And who was the person who instructed someone at Temple to make this investment? Tony Fennick. Tony Fennick. Okej. Och sen noterar jag också att du uppfattade det som att Optimus skulle investera i någonting som kallades för filmfinansiering. Är det korrekt uppfattat? And if I understand it correctly, your impression was that Optimus would finance films of some sorts. Is that correctly understood? Yeah, I don't have the paperwork with me. I don't think, but yeah, film finance was one of the things that Mark talked about. There were a number of others. They were in the pack that Saka got, so they must be, I guess, they're in your pack somewhere. But there was a sheet with the basically what Mark had said on it. I don't remember what they were. They were a broad range of venture capital ideas. Jag har inte handlingarna framför mig, men filmfinansieringen var någonting som diskuterades. Det fanns flera andra idéer. Jag har inte akten framför mig, men ni har det säkert hos er. Så det finns ett helt blad där de är uppräknade. Så det var ett brett spektrum på riskkapitalinvesteringar. Och när du säger att det diskuterades, var det du och Mark Bishop som diskuterade då? And when you say that this issue was it discussed between yourself and Mark Bishop? Yes. Ja. Vet du vad Mark Bishop och Tony Fenners diskuterade? Do you know what was discussed between Mark Bishop and Tonio Fennick? I don't think Tonio spoke to Mark. Jag tror inte att Tonio har pratat med Mark. Vet du om Tonio har pratat med Mark eller inte? Do you know whether Tonio has spoken to Mark or not? I don't know, to be honest, but I doubt he would. Ärligt talat så vet jag inte, men jag tvivlar på att han har gjort det. Nej. Och vet du vad Tony Fenners och Emil pratade om när de diskuterade den här investeringen? And do you know what Tony Fennick and Emil talked about when they discussed this investment? I think they were mainly concerned about getting over the penalty that had been suffered. Jag tror att deras huvudsakliga huvudbry var att bli av med den här straffavgiften. Och nu är det ju så, Antoni, att när man vittnar och man vittnar i en rättegång så är det ju viktigt att man håller isär vad man vet och vad man kanske
mera spekulerar runt omkring och tror har hänt. When one testifies in the courts of law, it's quite important to make a distinction between what you know and what you speculate about, or in what you believe to know. Så därför ställer jag bara en kontrollfråga till dig. Vet du vad Emil och Tony Fenners pratade om när de diskuterade den här investeringen? So let me ask you, do you know what Emil and Antonio talked about when they discussed this investment? I don't know for sure, no. Nej, det vet jag inte säkert, nej. Och när det gäller filmfinansieringen, har du någon uppfattning om vad det var för typer av filmer som skulle finansieras? And when it comes to film finance, do you have any idea about what kind of films were to be financed? No, I don't know. Nej, det gör jag inte, minns inte. Så du vet inte om det handlade om en Hollywood-produktion med Tom Cruise i huvudrollen eller någon makedonisk naturfilm som skulle finansieras? So you don't know whether this was a Hollywood blockbuster with Tom Cruise, starring Tom Cruise, or whether this was a Macedonian nature documentary? I would guess the latter, but I don't know. Jag skulle tro att det var den senare, men jag vet inte. Okej. Kände du till om något ett av Mark Bishops företag som kallas för ABS skulle vara på något sätt inblandad i den här investeringen? Do you know whether one of Mark Bishop's companies called ABS, whether they would be involved in this investment? It's possible, yeah. Det är möjligt, ja. Det finns ett förhör med dig där du har sagt att ABS skulle mäkla finansieringen. Har du något minne av det? There is you said in one of the interviews that ABS would act as a broker for this funding. Do you recall that? Yeah, I've definitely heard of ABS, and I know they were Mark's company, and I don't know whether they did act as a broker or not, but I mean I know they were involved in brokerage in the US. And there's no reason they wouldn't have been involved in this. Jag vet att jag känner till ABS, jag vet att det var Mark Bishops bolag. Jag vet inte om de skulle mäkla i det här fallet, men jag vet att de är engagerade i så att säga, mäkleri i USA, och det finns ingen anledning till att de inte skulle göra det i det här fallet. Vi ska se här. Då ska jag bara visa dig det som du har sagt och så ska du få en kommentar till det. So I'll just show you what you told the investigators, and then I will ask you to comment. Jag måste bara leta lite här, för det är inte min... Ska vi se om det stod någonstans. Ja, låt oss återkomma till det så vi inte tar tid med det. Du kan se om du hittar det. Det är möjligt att man we'll come back to this to save time. Ja, utan jag tänkte då, för att inte vi ska förlora för mycket tid här, gå över till Nordic Power och ställa några korta frågor om Nordic Power också. So let me ask you a couple of questions about Nordic Power in order to save time. Som jag förstod det på åklagarens frågor så har du uppfattat att det var Tony Fenners och Emil som ville investera i ETI. As I understood your answers to the questions put to you by the prosecutor, it was your impression that Tony Fennig and Emil were the ones who wanted to invest in the ETI. The Nordic Power one. Nordic Power, yes. Yeah. Yeah, Nordic Power was started, and the process for doing Nordic Power was started in the autumn of 2015. It took about 3 or 4 months to get that to actually be listed on a stock exchange. So I don't suppose Tony Fennig knew anything about it when it was first started, but obviously he had to consent to it. Because James Ferrugia had him do an email to cover himself and the other directors, saying that we couldn't buy any more securitised products without his consent. So when it came up in January to be invested in,
Obviously, we had to ask him, do you still want to invest in this or not? And he said, yeah, if you spent a lot of time on it, yeah, go ahead. Okej. Ja, själva processen med Nordic Power, den startades någon gång under hösten 15 och det tog 3-4 månader innan den blev noterad på en börs. Jag tror inte att Tony Fennick visste om det tidigare, men däremot så skulle han ge sitt medgivande till den här investeringen från James Filuja. Hade skrivit ett mail till honom eftersom tidigare hade sagt att vi inte skulle göra några fler investeringar i värdepaperiserade instrument utan hans tillstånd, så James skickade en förfrågan till honom om han ville investera, och han sa att ja, utifrån liksom den tiden man hade lagt ner på det så eller som James ville att cover their bags. Ja, just det. Och ja, precis, eftersom James ville så att säga skydda sig själv så skickades mejlet till Tonio för att Tonio skulle då godkänna den här investeringen. Instruktioner kring vad man fick och vad man inte fick investera i, och sen var vi fram med instruktioner kring vad man fick och inte fick investera i, och sen var vi framme i januari, och det var efter detta då frågade vi ställdes frågan om vill du fortfarande gå vidare med att investera i det här, och då sades det av honom att ja, men jag har lagt ner så mycket tid på det, så gå vidare med det. Och om man tittar i avtalet mellan Temple Asset Management och Falcon Funds, alltså i förvaltaravtalet. So if we look at the management agreement between Temple Asset Management and Falcon Funds, the management agreement. Är det riktigt då att det i det avtalet finns bestämmelser som säger att Temple Asset Management är skyldig att följa specifika instruktioner från Falcons styrelse när det gäller investeringar? Is it correct that this agreement contains a provision that Temple Asset Management have an obligation to follow the specific instructions from the boards of Falcon Funds when it comes to the investments? That's correct. Det stämmer. Ja, och vad uppfattade du att syftet med investeringen i Nordic Power var? In your opinion, what was the purpose of the Nordic Power investment? Well, like all investments, it was to make money. I mean, we were just interested in we were just interested in investing in the Scandinavian power industry. Ja, som med alla andra investeringar var det att tjäna pengar. Vi var intresserade att investera i nordiska energibolag. Mm. Så det någonting om att man skulle använda den här investeringen till att köpa Werel-aktier? Was it mentioned that this investment would be used to buy shares in Werel? Not at the outset, no. I don't believe so. Yeah, I'm not 100% sure. I don't think so. Jag tror inte det, jag är inte 100% säker, men inte i början. Mm. Om vi tittar, om jag säger så här då, har du något minne av att du har blivit tillfrågad om vad syftet var med Nordic Power i samband med polisförhören och vad du svarade då? Do you have any recollections of being asked the question of the purpose of the Nordic Power investment during a police interview? And if so, do you remember the answer you gave at the time? Well, there were three target investments, as I recall, with this one, which Mark had got lined up or identified at least. Vad jag minns så fanns det 3 så att säga, målinvesteringar med det här som Mark identifierade eller liksom radade upp. Mm. Och det behöver du inte gå igenom igen, men om vi går in i förundersökningen och tittar i bilaga 16D del 2 sidan 6, eller vi kan börja på sidan 4. So let's have a look at the preliminary investigation report, page 4 in 16D part 2. Där. There you can see där kan du se att rubriken i den här delen av föret är Nordic
Power ETI. And here in the middle of the page you see that the header is Nordic Power ETI. Om man sen bläddrar ner i det här stycket eller under det här avsnittet till sidan 5, sista stycket. And the last paragraph on page 5. Så står det: hur kontrollerades löpande vart pengarna gått och hur investeringarna gick? Werel minns inte tider före. Tony och Werel motsatte sig anmärkningen från SPA och MFSA hade fått anmälan. Tony ville bli av med dessa ETI, Boardwalk och Solid Venture. De kunde inte säljas för nominellt värde, de tillhörde en investering. De diskuterade hur de skulle kunna sälja dessa för att kunna säga till SPA att de inte hade dem kvar. Det var diskussioner och Werel var inte med i skeendet. Han var på sidan om just då. Det var vid den här tiden som de försökte bli av med Solid Venture och Boardwalk. Beslutet fattades tillfälligt att aktier skulle köpas in i Werel från Boardwalk i Nordic Power. The question is how was it controlled, how was it checked on the current basis, where the money went and what happened to the investment? The answer is Werel doesn't remember the timing. Tony and Werel objected to the objection from the SPA, and a complaint has been filed with the MFSA. Tony wanted to get rid of those ETIs, Boardwalk and Solid Venture. They couldn't be sold at face value. They belonged to an investment. They discussed how they would be able to sell those to be able to tell the SPA that they didn't have them anymore. The discussions were going on, and Werel wasn't part of that. He was on the side at the time, on the sideline at the time. And this was around the time when they tried to get rid of Solid Venture and Boardwalk. A temporary decision was made to buy shares in Werel from Boardwalk in Nordic Power. Är det korrekt att det fattades ett beslut om att Nordic Power skulle köpa in Werel-aktier från Boardwalk? Is it correct that a decision was made that Nordic Power would buy Werel shares from Boardwalk? Yeah, I think that's what happened. But that wasn't the original intention of it. But that's what happened in the end. Yeah, I think it was certainly over the month after it had been bought. Maybe longer, maybe 2 months. Ja, jag tror att det var det som slutligen hände. Det var inte liksom ursprungsintentionen, men det var det som slutligen hände kanske en månad, 2 månader efter. Och då är det väl också rimligt att dra den slutsatsen att när det gäller investering i Nordic Power ETI så var det ingen avsikt att pengarna skulle gå in i Werel. Eftersom man skulle köpa befintliga aktier från Boardwalk. Är det korrekt? Befintliga aktier från Boardwalk. So, and then it would be reasonable to conclude that the intention with the Nordic Power ETI was not for the investment for the money to go straight into Werel, but it was to buy the existing shares from Boardwalk. Well, the original intention when Nordic Power was first discussed, don't forget, none of this problem existed. Nordic Power was first discussed in the autumn of 2015. Before the Swedish newspaper article, there wasn't any need to buy. When the investment was first discussed, and when the I don't know what the formation time, you'd have to look it up. Dodge and Charles could tell you, but it was the autumn of 15 when all this started happening. There was no problem with Boardwalk and Solid Venture in the autumn of 15. That Swedish newspaper article hadn't been printed then. This problem about this need to buy Werel shares from Boardwalk only existed in the spring of 2016, not when we were setting this up in the first place. Det är ju, alltså egentligen när Nordic Power diskuterades så fanns inte
de här problemen. För jag tror att det sattes upp under hösten 2015 och det fanns det så att säga ingen anledning för att diskussionen, som sagt, jag minns inte riktigt när det sattes upp och det är säkert någonting som Argentarius kan svara på. Men under hösten 2015 så fanns de här problemen med Boardwalk och det fanns inte problemen med Boardwalk och Solid Venture. De här artiklarna i svenska tidningar har inte blivit skrivna än och då fanns ju så att säga inte behovet av att köpa Werel aktier från Boardwalk, utan allt det här inträffade ju under hösten under våren 2016 och det här är problemen som inte fanns vid så att säga tillblivelsen. Mm. Och vet du Antoni, när det bestämdes vad man skulle använda Nordic Power till, vad man skulle investera i? Do you know when was it decided that what Nordic Power would be used for? What would you invest into? Ja, det slutliga beslutet. I mean the final decision. I don't know the date, to be honest. I wasn't, as it notes there, I wasn't in Malta. Tonio was discussing this with Emil or Barbara, so I'm not sure. But I wasn't, as it notes there, I wasn't there. I was sidelined at this point because they expected the Falcon license any minute. So there's no point me saying because I don't know really. Det finns inte direkt någon poäng för mig att säga det här för att jag inte riktigt vet och jag kan inte datumen. Jag var inte på Malta då och Tony och Fenning diskuterade det här med, jag vet inte, kanske med Emil eller med Barbara. Så som sagt, jag vet inte, jag var lite satt åt sidan och som sagt man förväntar sig att Falcon-licensen skulle komma in precis vilken stund som helst. Förstod jag rätt då att du vet inte men du tror att det var Tony och Emil som diskuterade det här? So, do I understand your answer correctly that you don't know but that you believe that the discussion was between Tony and Emil? Yeah, I believe so, but I don't know. I wasn't in Malta. Ja, det tror jag vet inte. Jag var inte på Malta. Då skulle jag vilja föredra ett stycke för dig ur ett förhör som finns i 16D del 4 sidan 30 och det är ett förhör från den 15 januari 2020. So this is the your interview on the 15th of January 2020 which is found in 16D part 4. Ja. Och under rubriken penningströmmar kan man då läsa följande. I samband med att Energy Everything Investments erhåller betalning från Nordic Power förvärvar man 1000 Werel-aktier från Gergeo Holding AB. Avtalet 2016-03-08, köpeskillingen uppgår till 4 500 000 euro. Du har i förhör 2019-05-31 sagt att det var inte meningen att det skulle investeras i Werel. Werel fick kännedom om att det investeras i Werel efteråt. När fick du reda på att pengarna gått in i Werel? Och svaret är, jag vet inte. Den här perioden från mars och framåt väntade de FAM på att få licensen vilken dag som helst. Det var i den miljön vi jobbade. Tempel skulle snart förlora uppdraget. Jag hade mycket att göra med att hitta en ny fond som skulle ersätta Falcon. Jag var ofta i Storbritannien. Jag hade ett samtal med Barbaros och han hade pratat med Mark som sagt att han inte investerat ännu. Det måste ha varit 2 till 3 veckor efter att vi investerat. Så 2 till 3 veckor efter att Tempel investerat hade inte Energy Everything investerat. Då kom Barbaros och Mark överens om att de skulle investera i Werel. Ja, jag tänkte stanna här så du kan översätta. Okay, so this is the recorded statement in this record under the heading Flows of Money. Question. In connection with Energy Everything Investments obtaining payment from Nordic Power, they acquire 1,000 Werel shares from Gergeo Holding AB. The agreement is dated the 8th of March 2016. The purchase sum amounts to 4.5 million euros.
When interviewed on the 31st of May 2019, you have stated that the intention was not for an investment to be made in Werel, that Mr. Farrell found out that the investment had been made in Werel afterwards. When did you find out that the money had gone to Werel? And this is the answer. I don't know. This period from March and going forward, they, Falcon Asset Management, were waiting to get their license any minute. And that's the environment in which we were working. Temple was about to lose this assignment. I had a lot to do. I was busy finding a new fund to replace Falcon. I spent a lot of time in the UK. I had a discussion with Barbaros, and he had spoken to Mark, who had said that he had not invested yet. It must have been 2 or 3 weeks after we invested. So 2 to 3 weeks after Temple invested, Energy Everything had not invested. Then Barbaros and Mark agreed that they would invest in Werel. And that's what was read out in Swedish. Yes. So the question is here, frågan är här då, stämmer det att överenskommelsen om att hur de här pengarna ska investeras träffades mellan Barbaros och Mark 2 till 3 veckor efter det att Falcon Funds hade investerat i ETI? So the question then is it correct that this agreement as to how the money would be invested, the agreement made between Barbaros and Mark Bishop was entered into 2 or 3 weeks after Falcon Funds had invested in the ETI? I guess I must have remembered then. I don't remember now. I'm sorry, but it's a long time ago. I have to say I can't say for sure. I don't know at this point in time. Ja, jag antar det. Så jag kan inte minnas det nu. Det är länge sedan, så jag kan inte minnas helt säkert. Nej. Minns du om det stämmer det som står här att det var en överenskommelse mellan Barbaros och Mark Bishop? So can you remember if it's correct what the record said, that this was an agreement between Barbaros and Mark Bishop? It could be. It could be. I honestly, I don't remember now. I mean, when I made the statement, I assume I had a better recollection of it. But I mean, that's another year's moved on from that, hasn't it? I mean, more than a year. It's it's a long time ago this happened. Now, I can't say for sure. Ja, det skulle kunna vara så, men för att vara helt ärlig så minns jag inte. Alltså, vid tiden som jag gjorde det där uttalandet så antar jag att jag hade en bättre minnesbild än vad jag har nu. Men nu har ju ytterligare ett år flutit förbi sedan dess. Och ja, det är länge sedan det här hände, så jag kan inte minnas helt säkert. Jag förstår. Så du vet inte, du känner inte till att Barbaros och Mark Bishop kom överens om att Energy Everything skulle köpa 1000 Werel-aktier den 11 mars 2016. I understand. So you don't know that Barbaros and Mark Bishop agreed for Energy Everything to buy 1000 Werel shares on the 11th of March 2016? No, I can't. I mean, I made that statement when May 19. It could be that. It could be that. But as it says there, I lost the time. I wasn't there at this point in time. So I really can't say for sure. No, I can't. I'm not sure. Nej, alltså det skulle kunna vara det, men jag vet inte, jag tror inte att jag visste det, men alltså när var det jag sa det där i förhör, var det maj 2019? Alltså det skulle kunna vara så, men jag är inte säker, och så som jag har uppgivit i förhör så jag var ju inte där för större delen av tiden, så att jag är helt enkelt inte säker längre. Bra, då tänkte jag gå över och ställa några avslutande frågor rörande Viceroy och Median också, de här 2 sista certifikaten. So I thought I'd continue now by asking a couple of final questions about Viceroy and Median, the final instruments here. Och där noterade jag ju att du på åklagarens frågor berättade att du tillställde Falcon Funds en fråga om hur ni skulle göra på grund av Pensionsmyndighetens uppsägning, och om ni skulle behålla kontanterna från försäljningar.
Men att du då fick beskedet från Tony Fenners att ni skulle fortsätta verksamheten som vanligt eftersom uppsägningen var felaktig. Är det korrekt uppfattat? And then I made note of the fact that you said in response to questions asked by the prosecution that you had asked Falcon Funds how to continue because of the termination from the Swedish Pension Agency, if you were going to keep cash from sales. And in response to the question you asked, Tony Fennick has said that no, carry on as normal because this termination is wrongful. Is that correctly understood by me? Yes, it is. It's written in the board minutes, the SICAP board minutes. You can read it there. Ja, och det här står också i styrelseprotokollet för SICAVen. Det står, man kan läsa det i det protokollet. Så i det avseendet så framförde Tony Fenners styrelsens beslut? So in that instance, Tony Fennick was stating what had been decided by the board. Yes. Ja. Och hur skulle du vilja beskriva Tony Fenners roll när det gällde de investeringar som skulle ske för fondernas räkning vid den här tiden? And how would you describe Tony Fennick's role when it comes to the investments that were going to be made for the funds at this point in time? He wanted to know everything because he was in litigation with the SPA, so he was very hands-on now from now onwards. Han ville ha kännedom om allt för han befann sig i den här rättsliga tvisten med Pensionsmyndigheten, så han var väldigt mycket involverad i allt som skedde från och med den här tidpunkten. Ja, i ett förhör så har du beskrivit att han var som en co-manager, stämmer det? In one interview you described it as him being like a co-manager, is that correct? I think so, yeah. Jag tror det, ja. Och sen har du ju också berättat, så det ska jag inte ställa fler frågor om, men jag bara nämner det för att få en inledning till frågan, om att Tony Fenners och Emil var väldigt angelägna om att göra den här investeringen och att deras gemensamma intresse var att lösa ut SVC, Solid Venture ETI och Boardwalk ETI, och att det var på grund av den dåliga press som hade funnits och att man uppfattade att blir man av med de två så har man ett bättre förhandlingsläge gentemot Pensionsmyndigheten. Är det också korrekt uppfattat? And I won't ask you questions about this again because you've already mentioned this, but I'll just state this as an introduction to my next question. You've said that Tony Fennick and Emil were very keen on this investment and that their joint interest here was to redeem the Solid Venture and Boardwalk ETIs because of this negative press, and they had the belief that if they could get rid of these two ETIs, that would improve their relations with the Swedish Pensions Agency. Is that correctly understood? Yeah, I think in hindsight it was more the Boardwalk one. I think the SVC one at this point was cleared. Mm. Ja, alltså nu när man ser tillbaka på det så tror jag att det handlade mer om Boardwalk. Vid den här tidpunkten så tror jag att man hade blivit av med Solid Venture. Mm. Och jag uppfattade också som att du sa att Tony Fenners ingick en överenskommelse då med Christian Andersson och Patrik Stenek från Avalon att de skulle göra den här investeringen under förutsättning att man löste, ja, jag uppfattade det som Solid Venture ETI och Boardwalk ETI, men i vart fall Boardwalk ETI. Är det korrekt uppfattat? And as I've understood it, you also said that Tony Fennick entered into an agreement with Christer Andersson and Patrik Steneke from Avalon to go ahead with this investment on the condition that the Solid Venture and the Boardwalk ETIs were redeemed, or at least the Boardwalk ETI was redeemed. Is that correctly understood? Yeah, I wouldn't say it sounds too formal. I don't think it was as formal as that. It was an understanding rather than there was nothing in writing as far as I know anyway.
Fast det låter lite för formellt hur det formulerats där. Jag tror att de liksom nådde fram till en gemensam uppfattning mer än att det var en överenskommelse. Det var ingenting som formaliserades i skrift, så vitt jag minns. Så om investeringen i Viceroy och median ledde till att man löste in Boardwalk och Solid Venture-ETI-erna, så hade man alltså fullgjort den överenskommelsen som låg till grund för investeringen. Är det korrekt? So if the investment in Viceroy and Median had as its consequence that Solid Venture and Boardwalk ETIs were redeemed, then they had complied with the agreement that formed the basis for this investment. Is that correct? I guess so, yeah. Ja, jag antar det. Och då skulle jag vilja visa en bild då från förundersökningen, bilaga 5F, sidan 229. 5F, ja. So now I would like to show you an image from the record of preliminary investigation in supplementary record 5F, page 229. Och det är en bild då över, som illustrerar investeringen i Medium Trust. And this is an image illustrating the investment in Medium Trust. Och då kan man se att Falcon Funds investerar 10 miljoner ungefär i Medium Trust. Och så om man följer penningströmmarna ner så kan man ju då konstatera att den 5 augusti 2016 så köptes Werel-aktier från AI Undertaking för 5 miljoner euro. Och vi vet ju då att de 5 miljonerna användes sen till att lösa Boardwalk. Var det i enlighet med överenskommelsen som hade ingåtts med Tony Fennert? So here we can see that Falcon Funds invested 10 million or thereabouts in Median Trust, and then if we trace the flow of money, we can see that on the 5th of August 2016 there were Werel shares bought from A1 to the amount of 5 million euros, and this amount of money, the 5 million euros, was then used to redeem the Boardwalk ETI in accordance with the agreement with Tony Fennec. Is that correct? Seems to be the case, yeah. So that was done pound euro for euro, and the redemption was at the par value, so that was in order, yeah. Mm-hmm. Sorry, it seems to be the case. Yeah, I mean, they did what they said. It would appear. I mean, the 5 million euro was put into the AI undertaking, and that 5 million then went back as 5 million into the Falcon Fund. Okay. Ja, det verkar ju vara det som skedde, att de gjorde det som sagts, att de här 5 miljonerna euros gick till ett undertaking, och sen så kunde de här 5 miljonerna då återbördas till Falcon Funds-fonden. Och det var DB7. Nu ska vi se vad som hände i DB8 då. Då tittar vi på i förundersökningen bilaga 5G, sidan 202. So that was DB7. Let's now look at DB8. So we need to consult record 5G, page 202. Ja, och då kan man se att det här är då en schematisk skiss över Viceroy. Och då sker en investering från Falcon Funds här den 27 juni 2016. Och följer man penningströmmarna ner här så kan man se då att de pengarna landar i DB8 som är en fond. DB8 köper 300 Werel-aktier av Gerge Holding, men skickar betalningen för aktierna till Solid Venture Capital. So here we can see an outline chart of Viceroy, and if we look at this image we can see that Falcon Funds made an investment on the 27th of June 2016, and then if we trace the flow of money downwards we can see that this money then went into DB8, which is a fund, and DB8 then proceeded to buy 300 Werel shares from Gerge Holding, but the payment for the shares went to Solid Venture Capital. Låt mig rätta mig där bara.
I need to make a correction. Man köpte 1400 Werel-aktier från Gerge Holding och skickade betalningen om 7 miljoner euro till Solid Venture Capital. Så ska det vara. So the amount of shares bought was 1,400. So 1,400 Werel shares were bought from Gerge Holding, and the payment for these was 7 million that was paid to Solid Venture Capital. Och frågan är, vet du vad Solid Venture Capital använde den betalningen till? And the question is, do you know what Solid Venture Capital used that payment for? No. Om jag påstår att Solid Venture Capital använde en del av den betalningen till att lösa Solid Venture ETI, är det någonting som i så fall skulle ligga i linje med vad man har kommit överens med Tony Femmersson? If I were to claim that Solid Venture Capital used part of that payment to redeem the Solid Venture ETI, would that in that case be something that would be in line with the agreement made with Tony Fennick? I would, yeah. I mean, as long as no money, as long as the underlying shareholders of the Falcon Fund, i.e. the Swedish pension agency, didn't lose out any money as a result of, I mean, as long as the Werel shares were taken into this like for like at the face value, and no money was lost by the underlying shareholders, then I guess, yeah, I suppose that would be in line with the agreement, yeah. Mm. Så länge som att de underliggande aktieägarna i Falcon Funds, det vill säga pensionsspararna, inte förlorar några pengar på det här, så länge som de här Werel-aktierna införskaffades på basis av nominellt värde, alltså lika för lika, och att det inte ledde till några förluster för aktieägarna, då skulle det ligga i linje med det här avtalet, ja. Ja, om vi då tittar i förundersökningen bilaga 5A, sidan 7. So if we then consult the record of preliminary investigation, supplementary record 5A, page 7. Så är det ett PM som har upprättats av Ekobrottsmyndigheten. Och där kan man läsa under rubriken 8.3 inlösen 2016-11-01. Solid Venture Capital. Men vi har inte det. texten. Jaha, okej. Ja, men då tar jag det långsamt då. Nu har vi det. Jaha, okej. Solid Venture Capital Ltd amorterar 3 500 000 euro 2016-08-19. Betalningen sker från Solid Ventures tyska bankkonto i Bader Bank. Saldot på AI Undertakings konto är efter betalningen 3 684 euro. Och sen om man fortsätter ner till tredje stycket. Inlösen av det återstående innehavet av sammanlagt 66 andelar i Solid Venture P2P EPI sker 2016-11-01 enligt följande underlag från Tempel till och Valletta. Och frågan blir då, kände du till att Solid Venture löste sin ETI den 1 november 2016? Okay, so if we consult the record there, we find a memo written by the Swedish Economic Crime Authority, and we read from that memo, section 8.3, redemption on the 1st of November 2016, 66 units. The record reads as follows. Solid Venture Capital Limited makes an amortization payment of 3,500,000 euros on the 19th of August 2016. This payment is made by the Solid Venture German account in the Bader Bank. The balance on the AI
A1 Undertaking 7's account in their bank is, after payment has been made, 3,684,680 euros. And then if we go down to the third paragraph, it says redemption of the remaining holdings amounting to a total of 66 units in Solid Venture P2P ETI takes place on the 1st of November, according to the following supporting documentation from Temple to Bank of Valletta. And now I get to my question. Did you know that Solid Venture redeemed their ETI on the 1st of November 2016? I was under the impression it was earlier than that. Mitt intryck var att det skedde tidigare än så. Ja, och då har jag bara en sista fråga till dig, Antoni. Och det är en fråga som gäller ett mejl som återfinns i förundersökningen bilaga 16D del 2 sidan 95. Del 2 sidan 95. Där. Okay, so now I have one final question for you, Anthony, and this is a question regarding an email that we can find in Preliminary Record 16D Part 2, page 95. It's an email. Är det uppe där nu? And you can see it on your screen now, I believe. Och det är ett mejl från Francesco Meglioli på Tempel. Och det är skickat den 24 juni 2016. Och man kan se att du är CC'ad till det här mejlet. Och ämnet för mejlet är SVC och Boardwalk. So here we can see that the email is sent by Francesco Meglioli at Temple on Friday the 24th of June 2016, and that you've been CC'd into the email, and the subject is SVC and Boardwalk. Och då så står det Dear Nabila and Andreas. Och det är ju då personen på Augentaurius. We have found clients interested in buying 7.5 million euro of Werel shares and 7 million of the SVC loan. Do you find any problem in this? I have attached the SPA to be signed if it's okay for you. Please, could you give us also the wire transfer instruction for the payment? Thanks, Fram. Och min fråga till dig då är, känner du igen det här mejlet, att du har fått del av det? And Nabila and Andreas are persons connected to Argentarius. And my question is, do you recognize this email? Do you remember having been sent this email? No, I don't remember it. It was, as I said before, it was a chaotic time. But that seems consistent with what we've been talking about. That there was an agreement to redeem. I don't, for some reason, I thought it was just Boardwalk, but as it's obviously 7 million of SVC still outstanding there. I thought that I was under the impression that had been redeemed by then, but it must not have been. Jag minns inte det här, nej. Det, som jag har sagt så var det en väldigt kaosartad tid, och jag tycker det här är konsekvent med det vi har sagt redan, att det fanns ju en överenskommelse att lösa in, och jag trodde att det bara handlade om Boardwalk, men här står det att det återstår 7 miljoner för Solid Venture, så att ja, det var väl den också då. Ja, och som man kan läsa i det här mejlet så finns det då ett SPA bifogat, och ett SPA det är ju ett aktieöverlåtelseavtal. And as we can read in the email, there's also an SPA enclosed, and that is a share purchase agreement. Och om vi bläddrar ner till sidan 97 så kan vi se att där finns aktieägaravtal. And if we turn to page 97, we can actually find that share purchase agreement. Och det är ett avtal mellan AI Undertaking 3 och Larmag Energy Group BV. So the agreement is between AI Undertaking the third and Larmag Energy Group BV. Och enligt det här avtalet då så ska Larmag köpa aktier, Werel-aktier av AI Undertaking 3. And according to this agreement, Larmag is to buy Werel shares from AI Undertaking 3. Och min sista fråga till dig då, Anton, är det här
den här investeringen, alldeles oavsett vilken den nu är, kan ju inte heller avse en investering där pengarna ska gå till Werel, eftersom man köper befintliga Werel-aktier, eller hur? So my final question then for you, Anthony, is that this investment, quite irrespective of what it is, cannot be an investment where the money is supposed to go to Werel, because what they buy is in fact existing Werel shares, right? Well, I mean, I don't recall this, to be honest. I don't recall seeing these SPAs before, although I might have, but I don't remember it. I would have to. I don't know. Time's limited now. We'd have to check that these transactions took place. But if indeed the existing Werel shares were being bought by these securities, and not new Werel shares and new money going into extra money going into Werel, if it was purely replacing the Werel shares in the ETIs with cash, that the cash went back in the fund, then I guess, yeah, sure, no harm done. Jag minns inte, om jag ska vara helt ärlig, jag minns inte att jag har sett det här aktieöverlåtelseavtalet förut. Jag kan ha sett det, men jag minns inte. Jag skulle vara tvungen att kolla konton och så vidare för att bekräfta detta. Men om det är så att det rör sig om redan existerande Werel-aktier som skulle köpas av det här värdepappret och att det inte innebär då några extra pengar som skulle gå in i Werel, utan att det är Werel-aktier som då skulle ersättas med kontantbetalning som sedan skulle komma in till fonden, så antar jag att det är så där. Ja. Och då under förutsättning att åklagaren inte får utnyttja 5 minuter för återförhör så är jag klar. Annars har jag några kompletterande frågor om hans bostadssituation. Ja, jag vet. And I think that concludes my questions unless the prosecutors need to ask any questions in redirect. Nu hör inte vi tyvärr. Mikrofon. Åklagaren kommer vilja ha ett återförhör, och vårt förslag är, om det inte går att göra nu, att vi tar det på tisdag, där vår uppfattning är att 4 timmar är väldigt långt för Kristoffer Thomas. The prosecutors would like a redirect, and we think that this can be done on Tuesday because we think the